Tjena och välkommen tillbaka till Cooler Bears YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar och alla ölintresserade som gillar att titta på när andra dricker bira helt enkelt. Det är en sån sorts kanal för folk som är hemma i soffan, i sängen, i vardagsrum, i köket, innan frukost, efter frukost, innan allt det där och titta på när folk dricker bira. Ja, jag är den som dricker biran och ni är den som tittar på. Jag var hemma, det är lördag. Jag tänkte jag har ju lite öl hemma. Vi kan börja med att hälla upp en öl. Jag har Stigbergstunna. Man kan skaka den, det är inga problem. Det blir inte så jättemycket mer skum. Det är helt lugnt. För kolsyran är ändå separerad från ölen på det sättet. I alla fall. Så jag var hemma, jag tänkte så här. Jag har öl hemma, några stycken. Jag ska lägga beställning 7 juni. Men det är ju några dagar kvar. Jag vill bara ha några öl hemma. Så jag tänkte, ja, men fan, jag kör en sånt där. Jag går till Systembolaget och så provar jag bara köpa så här massa ful öl. Här har ni Amazing Haze från Stigbergets. Fantastiskt. I ett Omnipollo-glas. Perfekt. Så tänkte jag, ja, men jag kör några såna här. Ja, men ful öl. Så det här får bli en ful öls unboxing. Men jag dricker fin öl. Det gör jag. Så vi gör så. Nu gick jag till Systembolaget. Och så bara, men jag plockar den här. Så vi kan börja med vilka jag tog. Alltså det är egentligen inga ful öl. Det är lager av många slag. Till exempel som den här. Det här är ingen ful öl, tycker jag. Det är från Brass Stacks. Det är ju från Uppsala, ett Uppsala bryggeri. Och de har gjort en spektakulär vanlig. Och det är en lager, men den kostar typ 20 spänn. Så det är ingen ful öl, egentligen. Det här är inte heller någon ful öl från Allagash 16 Counties. Det här är väl någon belgisk öl. Så jag försökte köpa ful öl, men det gick inte så bra. Så det här är typ, det är inte ful öl och det här är inte heller något ful öl. Den här har ni ju sett, jag älskar den här. Omnipollo Fata Morgana, den älskar jag ju att ha hemma. Så det är ju inget konstigt. Snart så börjar kanske fulölen, men det är ändå inte riktigt ful öl. Det här vet jag inte ens vad det är, jag bara såg den. Alesmith 394. Citrus Tropicana, det är en pale ale. Så fortfarande är jag inte där på fulölen riktigt. Jag har typ fått den här som ful öl, men det är ingen ful öl, det är en lager. Det är en dyr lager. Vad har vi mer då? En Nebuchadnezzar. Fantastiskt god och jag drack ju den sist och jag tänkte, nej, men den var så jävla nice, jag ska en till hemma. Så fortfarande ingen ful öl, så min mission att gå till bolaget och köpa ful öl gick inte så bra. Snart kommer vi på en ful öl, typ en sån här, det är så här Brooklyn lager. Det här, nu börjar vi komma in på ful öl, men fortfarande är det inte ful öl. Alltså det är ändå ful öl, för kolla flaskan, alltså det är så här. Eller jo, den är inte genomskinlig flaska, den är ju liksom ljusbrun, så jag vet inte. Grejen är, jag har aldrig testat den. Det är en lager, Hop Amber lager, så det låter gott. Och det är en känd öl som fulölsmänniskor dricker när de uppgraderar sig till nästa nivå, då köper de den här. Så nu börjar vi närma oss fulöl. Brutal Brewing, det kan vara fulölsaktigt, men ändå inte, för Brutal Brewing ändå, allt det här är ändå snäppet över fulöl. Jag har inte någon riktig fulöl här, så konstigt nog. Den här heter Cirrus Cloudy Lager. Nu blir jag törstig med att bära all de där, dra ut flaska efter flaska, man blir törstig. Sjukt jävla god. Så. Fortsätter ju med nästa. Vad är det här då? Tillfälligt sortiment. Det här är också så här. Det här är ingenting som folk ens känner igen, men det är en Best Bitter. Jag gillar Best Bitter, så att jag köpte en Best Bitter. East London Brewing Company Foundation Best Bitter. Den köpte jag. 28 spänn. Så fortfarande, det är inte riktigt ful öl det där heller. Här har vi faktiskt mera ful öl. Och det är faktiskt
Löwenbräu original. Fast grejen är, den är ändå lite dyr. Eller, ja, men det här är ändå... Jag vet inte. Ingår den här i fulölskategorin? Jag vet inte om den gör det. Jag vet faktiskt inte. Men jag tror att priset låg så på 16 spänn. Jag kommer inte ihåg. Jag bara plockade den. Men jag tänkte, jag har alltid velat testa ett Löwenbräu original. Så jag tänkte, jag gör det här nu. Att jag testar den här i burk. Och sen någon dag så vill jag testa den i fat. Kanske. Allting blir ju godare i fat. Så... Inget konstigt. Vad har vi här då? Ja, Pilsner Urquell. Det här är faktiskt en rätt bra pilsner, måste jag säga. I alla fall vad jag kommer ihåg när jag drack den. Jag kommer inte ihåg vad jag gav i betyg. Jag har inte gjort någon review på den, konstigt nog. Men Pilsner Urquell, det är en bra pilsner, tror jag. Jag har druckit den i alla fall och jag tyckte att den är en bra pilsner. The original pilsner brewed the original way. Så Pilsner Urquell. Ah, jävlar, stack det till. Så det här kan väl vara... Så det här kan vara en ful öl kanske, men ändå inte. Det här kan vara en ful öl. Men vad är en ful öl egentligen? Det här kan vara en ful öl. Så det är ju... Det är liksom... Alltså det finns ännu fulare öl. Alltså Sofierod. Eriksberg, är det en ful öl? Jag vet inte, är det? Stockholm festivalöl. Kung, är det en ful öl? Ja, det kanske är det. Pripps blå, någon av dem kanske, jag vet inte. Jag vet inte, vad är en ful öl? Är det de absolut lägsta priserna? Här har vi Thisted Brygghus, ekologisk thai pilsner. Det är inte heller någon ful öl. Den kostar säkert 20 spänn, så att det är väl en bra lager helt enkelt. Jag tycker ändå att det är skillnad på en riktigt billig öl och en öl som kostar några kronor till. Det är väl det handlar om alltihopa. Då tar vi en klunk till här. Man blir ju törstig. Man är törstig hela tiden. Har ni inte smakat Amazing Haze, snälla gör det. Den är så jävla god. Okej, nu kör vi en Fullers. Det här är ESB och det är en stark. Det här är ju en som en Bishop's Finger typ. Och det är en extra special. Och det här är en extra bitter, tror jag. Så att det här är en riktig engelsk öl. Så vi ska se hur den här smakar. Jag gillar ju så här mild ale och best bitter, fast ja. Jag gillar ju sådana. Så vi får se om jag gillar de här lite starkare. Man kanske inte gör det. Så kör vi den här, en Visby Pils. Det här är fortfarande ingen ful öl. Det här är en bra pils. 20 spänn kostar den. Och ja, alltså det, jag har inte druckit den. Men jag kan tänka mig att den är faktiskt mycket godare än en riktigt så här billig öl för 9-10 kronor. Så är ju den här bättre. Visby Pilsner. Grejen är, jag vill ju ha öl hemma som ligger på typ 4,5%. För att när det är sommar och så, man kanske dricker en extra... mer öl och jag vill inte känna mig berusad. Jag vill bara ha en god öl och bara ha en god öl. Ni fattar vad jag menar. Ibland vill man bara ha en enkel iskall, engradig, nollgradig pilsner eller en lager hemma som man bara kan dra ut. Den här har jag inte testat. Mellerud utmärkta pilsner. Jag har testat paradpilsner. Jag vet inte, jag har inte gjort en review på den, men jag gillade paradpilsner, men den är på 6%. Det är lite för högt, så att 4,5%, det är ju perfekt. Jag hoppas att den här är god. Det var nog ganska bra pris på de här också, så att jag gillar den. Just det, jag borde ha köpt Mariestad också. Det är ju en sån som jag måste ha testat också. Jag har inte testat och gör rev på dem. Jag har mött att Mariestad är rätt skön alltså. Inte så här bästa, men den är rätt skön. Och sen den sista då, Remmalöv British Pale Ale, såklart. Och det är inte heller någon fulöl. Så hur gick det med att köpa fulöl? Hur många fulöl fick jag? Jag fick ju kanske en. Jag kanske fick två. Jag kanske fick tre. Kanske, om ens det räknas. Brutal Brewing kanske, om ens det. Den är väl på gränsen. Alla de här är ju på gränsen. Ja, jag lyckades komma hem med 4 stycken. Ni ser ju, det gick inte så jättebra. Så... Ja, nej men det var allt. Det var allt för mig och tack för att ni tittade och välkommen åter på nästa avsnitt som jag vet inte när den kommer.
Så har ni några förslag till mig på vilka fulöl som jag borde testa, som ni klassar som fulöl? Jag vet inte riktigt, alltså, det här är kanske inte någon fulöl. Håller ni med om att någon av de här är fulöl, så säg till. Men jag försöker i alla fall köpa hem några lager som jag tycker är goda. Jag vill helst inte dricka så här massa dåliga Sofiero. Jag ska testa Sofiero. Jag drack den ändå när jag var ungdom, 18-åring, 19-åring. Och jag drack den, men jag vet inte om den var god. Men jag drack mycket av den. Så att, och på den tiden så hade jag inte så mycket... Man bara drack skiten. Ni förstår, jag var inte såhär, vad gott. Utan den kanske var god några klunkar, men att dricka så här en burk, två burk, tre burk. Vad fan, hur orkade jag? Hur pallade man? Jag dricker Amazing Haze och slår upp de här ölen och tror att de ska vara på den nivån. Ja. Nej, men det var allt. Tack för att ni tittade. Och välkommen åter till kiosken. Nej. Men vi ses. Jag ska sitta här i solen och njuta. Ha det bra. Hej då.